Min bror, vad fuck är det här? Samlaget, walla! Vilka fucking drängar jag har att göra! Kätta, tissarna, tummannen, låt mig berätta. Snackar om djuren som går i naturen. De värsta, det är Moses, det är bästa. De smarta på grund av sitt hårda blev pissade av norsken. Ni alla är norsken, jag är bäst i vårt land och är strax om Holland. Allt ni kan... What the fuck är det här, bre? De dissar oss inte ens! Det blir inte lika kul! Fuck det här, man! En av 19 on top. Först så vill jag bara säga fuck Aina. Ni som vet, ni vet. Never don't play no game. Tillbaka in i gamet och jag lägger mina bars. Och jag langar alltid bäst, bro, jag är en fucking kran. Och de frågar hur jag gör det varje gång, det samma svar. Det har alltid varit lätt och det har aldrig varit hard. Är min broder, han svimma, vad hände? Han gick in i korridoren med teknikare. Bro, kan ni ens rimma? Jag tänker. Man tror raderna är skrivna utav pundare. Länkarna låt dem skina, de blänker. Gå och sätt dig ner som motherfucking hundar, bre. Alla vi är i kille, sina misstänker. Jämför inte koks och vårt kommer vara renare. Vi lå och rego på 06 gada. Och fråga alla, de är ganska down bad, va? SA19 är en motherfucking särklass med kombinerat IQ som en motherfucking räka. NA19 är on top of the food chain. Och tro mig, bro, vi kommer börja käka. Vi utklassar er alla med en big brain. Vi lämnar er med hål som inte kommer läka. Jag har sagt det förr och kommer se det igen. Ville knulla med sin fars och han dammar upp hans fläns. Han käkar ut den som det vore donken. Broder rappar som en robot, vad har hänt med flowen? Jag spelar Champions League, ni är kvar i korpen. Fan, det var länge sedan jag sköt med glocken. Kan ni snälla gå mot mig så jag kan mantla upp den? Sen stirra in i det med fingret på avtryckaren. Är min broder, han svimma, vad hände? Han gick in i korridoren med teknikare. Bro, kan ni ens rimma? Jag tänker. Man tror raderna är skrivna utav pundare. Länkarna låt dem skina, de blänker. Gå och sätt dig ner som motherfucking hundar, bre. Alla vi är i killes, sina misstänker. Jämför inte koks för vårt kommer vara renare. Ekonomi, tror inte jag har glömt er. Era PO-videos var så fucking jävla push. Spring iväg, bara göm er. För det kommer bli en drabba när vi är i våran rush. Om du vill bli gitti, helt snett. Så har vi bäst i Stockholm, kom och köp vårat kurs. Eko 19A och B behöver hjälp, US-företagen går i konkurs. Ekonomi, gammal frukt och möbler. Sammanna, bro, donken söker. Testa en av 19 att ni alla ens försöker. Bror, era rader, de är torrare än öken. Teknikerna, vi känner löken. Ni testar oss, rena självmordsförsöken. Vi poppar er, ni förvandlas till spöken. Hela ögat kommer känna krydröken. I min broder, han svimma, vad hände? Han gick in i korridoren med teknikare. Bro, kan ni ens rimma? Jag tänker. Man tror raderna är skrivna utav pundare. Länkarna låt dem skina, de blänker. Gå och sätt dig ner som motherfucking hund. Alla vi är i killes, aina misstänker. Jämför inte koks och vårt kommer vara renare.